Poopsie, poopsie, poopsie. Poopsie surprise unicorn. Visst, slime är så fint. Ge henne magisk mat. Ja. Du tror inte dina ögon. Nej. Sätt henne på pottan. Det är unicorn slime surprise. Unicorn magisk färgskifte. Poopsie surprise unicorn. Så vilket slime får du? Poopsie surprise unicorn. Och poopsie slime surprise. Säljs engelvis.